Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag har vi 2 jätteroliga saker vi ska göra. Vi ska ta och göra en vårplantering och vi ska ta och kolla till våra vintersådd. Du ser hur det har gått nu här, så det är slutet på mars. Så nu kör vi! Och i vår vårplantering så ska vi få med lite vita krokus. Och även våran lilla pansé Frizzle Sizzle som jag visade i en tidigare video. Och lite vita påskliljor också. Och jag tänker att jag vill ha min krokus i hörnet här. Påskliljan blir ju lite högre så de tänker att jag vill ha där. Och så vill jag ha min pansé här framme. Bak till det här så planterade jag i höstas lite påskliljor och lite tulpaner. Så de kommer ju komma upp lite senare och fylla upp bak till så det blir lite volym här. Och jag kommer även att ha en barkbit som jag hittat i skogen och ställa bak till det här som bakgrund. Så nu kör vi! Nu blev det lite mycket jord här så att jag tar undan lite grann så att det blir lättare att vattna sen. Då har vi vår lilla krokus här. Krokusen är nästan ett av de tidigaste vårtecknen för mig, förutom snödropparna, och de är nästan, kommer ju ännu tidigare. Det här kommer bli jättefint det här, känner jag. Då har vi vår lilla pansé här. Tycker den sidan ser finast ut. Ser vi till så att jorden kommer ända in till rötterna så att det inte blir några luftfickor. Då får vi se till så att det går lätt att vattna här också. Blir jorden här för högt upp mot kanten här så blir det lätt att vattnet rinner över när man vattnar, och då har du vattnet över hela altanen sen. Och det är ju inte så himla snyggt. Så nu tycker jag det blir ganska fint där. Nu tar jag min lilla björkbark här. Sätter vi in den här bakom. Så det blir som en liten bakgrund, tänkte jag. Så det tycker jag blir ganska fint. Väldigt gulligt så. Så jag är jättenöjd med. Så när påskliljorna kommer upp här sen så, och tulpanerna, så kommer det bli lite höjd som kommer komma upp hit ungefär, hoppas jag. Så att under tiden här så kommer jag att sätta något annat som dekoration så det blir lite höjd, tänkte jag. Jag vill ha lite höjd i mitt arrangemang här, så jag tänker sätta lite ormhassel som jag hade lite till övers från förra året när jag beskav våran ormhassel. Jag sätter det lite här bakom, just för att jag vill ha lite höjd här innan tulpanerna och påskliljorna kommer. Oj. Ja. Nu är ju inte. Så, nu blev det lite höjd i mitt arrangemang här som jag vill ha. Så hoppas jag att påskliljorna och tulpanerna kommer upp snart, så kommer det fylla upp väldigt fint här bak också. Nu tar vi och går och kollar till vår vintersådder. Jag glömde en sak. Innan vi går vidare till vintersådderna så vill jag ändå dekorera min plantering här. Men det ska bli ännu mer vårkänsla. Och det har varit och plockat lite dikesgräs. Så jag tänker stoppa in här runt om. Så att det liksom blir lite fågelbokänsla på det hela. Så, nu ska vi ta och kolla till våra vintersådder. Och här är alla mina vintersådder. Det blir lite fler än jag hade tänkt mig. Men det ska bli kul att se om det har blivit någonting. Jag tror att några har börjat komma upp i redan. Men några får vi nog ta och vänta lite till på. Men de ska inte planteras ut förrän i maj, så jag tänker att det gör ju ingenting om det inte har kommit upp än. Det man ska tänka på med vintersådden är ju att om det har kommit upp lite tidigt, som vissa av de här har gjort här. Så om det kommer några minusgrader så är det ju bra om man kanske kan täcka över det så att inte frosten tar dem. Det ska inte vara någon fara, men för säkerhets skull så brukar jag täcka över dem lite då. Så att nu tänkte jag att vi tar och kollar lite om det har blivit något liv i mina små sådder här. Kul att se. Och nu är det ju slutet på mars här. Så att jag tänker att de har ju ganska bra stund på sig att växa till sig egentligen. Men det är kul att ha en uppdatering så här i mitten ungefär. Och det var i början på februari, tror jag att jag sådde det här. Det var slutet på januari.
Vill ni se hur jag gjorde vintersådderna så kan ni gå tillbaka på vår kanal så kan ni se precis hur jag gjorde. Jag visar steg för steg hur jag gjorde där. Så nu tar vi och kollar. Jag tjuvkollade lite förut. Jag ser att i den här har det kommit lite grann fullt med lin. Och det är pionvalvon. Så det var ju lite kul att se att det har kommit lite grann där. Vi ser om det är något mer. Här har det inte kommit något. Och inte där. Här har det börjat komma lite grann. Vad kan detta vara för någonting? Trädgårdsviol. Det är lite tidigt för vissa av dem än. Så här har kommit lite till. Nu ska vi se. Här var det fullt. Och det är jätteättenellen som har kommit där. Och som ni ser det har börjat komma lite i vissa här till. Här är något mer som det har kommit i. Se vad detta kan vara för något. Vad roligt. Sömntutan var det faktiskt. Vad kul. De ska jag ha vid min staty på framsidan. Så det var ju perfekt att det kommer upp där också. Och här var det också en rölläcka. Och det är även här är någonting. Vad är detta för någonting nu? Kul. Jag ser inte vad det är riktigt. Färgsporre är det faktiskt. Och några lupiner där också. Och i de här som jag testade jag vintersådd innan jag hade mina godislådor. Där har det inte hänt så jättemycket faktiskt. I de här. Så att godislådorna verkar ju faktiskt funka. Det blir som ett litet miniväxthus. Så att jag får säga att än så länge så tycker jag att det verkar bra. Att det blivit så här mycket pionvärmor redan. Det var ju riktigt roligt att se faktiskt tycker jag. Om ni vill se hur jag gjorde vintersådden så finns det film att kolla på här uppe. Där visar jag steg för steg hur jag gör. Så kolla den. Om ni vill se lite mer videos som vi har gjort så finns det massa spellistor och allting på vår kanal. Så det är bara att kolla. Det var allt för idag hos Inspirationsfamiljen. Jag hoppas ni blir lite inspirerade och kanske gör en fin vårplantering. Och kanske planera för nästa års sådd faktiskt i vintersådden i godislådor. Så ha det så bra så länge. Hej då!